Vad hoppas ni att Poja ska tillföra? Nej, men han har ju ett tankesätt och ett spelsätt som verkligen stämmer överens med det som vi har suttit och diskuterat här under månader då liksom, och därför har vi kommit på hans namn också. Och han sammanfattade ju väldigt kort här förut också då, men som man säger lite grann så är det ju äga boll, var trygg med bollen, våga spela upp bollen, ha lite offensiva utgångspositioner och framförallt också kanske ha lite högre utgångsläge i försvarsspelet och vara lite offensivare där. Har det varit svåra förhandlingar med Gävle och med Poja? Ja, det är väl aldrig lätt att hitta lösningar när någon tränare sitter på ett avtal med någon klubb. Gävle var väl inte allt för glada att behöva släppa honom efter ett halvår där han har gjort ett fantastiskt arbete. Så ja, stort tack till Gävle för de här förhandlingarna vi har haft också. För det var inte lätt för dem och det har varit tuffa förhandlingar, men vi löste det i samförstånd till slut. Det var ju också färdigförhandlat med Andreas Brännström där. Vad var det som gjorde att ni valde Poja istället? Som sagt, vad det har varit för handlingar, jag har inte kommenterat någonting överhuvudtaget förut, och precis som jag sa förut också liksom, vi hör oss ju för, och precis som när vi gör spelarvärvningar också, så pratar vi med flera spelare samtidigt också, bara för att få en uppfattning om olika saker och precis hur vi har pratat med och vad vi har haft för förhandlingar där med den ena och den andra har jag inte kommenterat förut och tänker inte. Den viktigaste pusselbiten är ju klar nu inför 2018. Vad är nästa pusselbit för din del? Nej, nu är det skönt att ha den här pusselbiten på plats. För jag har hela tiden känt liksom att det är jätteviktigt att få tränaren på plats för att sedan också kunna sätta truppen då. Och det blir ju nästa nu att jag får sätta oss och titta ännu mer. Vi har självklart pratat lite grann de här sista dagarna lite grann också, om det nu skulle bli så här att vi löser det med Gävle också, hur truppen skulle kunna se ut. Det hänger ju mycket ihop självklart på, som han säger, titta lite grann på vad vi har, hur ska vi spela, vad är det för positioner då som verkligen behövs och det blir ju nästa process nu som vi kommer att sätta oss. Så du har inga besked kring lånespelare eller sådär? Nej, inte idag. Nej, det var inte. Känns det lite som en risk att ta in en 32-årig tränare från Superettan, eller är det bara en möjlighet? När vi har gjort så pass stor och noga research som vi har gjort, vad Poja står för och vad han har åstadkommit nu också, även om hans tränarkarriär självklart är kort, men det finns många personer som jag också har haft kontakt och pratat med, så känns det, för oss känns det bara som en stor möjlighet. Tack.